så kom vi in här till sovrum nummer två. Rejäla sängar som synes. Och här har vi också en liten arbetsplats. Plus dessa jättegarderober. Och nu ska vi ta oss ut här på terrass nummer två. Då ser vi ner mot poolen där nere. Man kan ana den mellan husen. Och havshuset har vi där borta. Och här sitter man lätt, fyra personer. Och här går vi upp nu för till takvåningen. Utsikt. Det söderläge, man ser alltså Medelhavet där borta. Och på kvällen så kan vi se en fyr som blinkar. Man ser kanonaren lite längre bort. Nedanför här har vi också tennisbanor. Och här ser vi då terrassen på andra våningen. Och så har vi vägen nedanför. Lätt att parkera. Och man reser sig Kumbre upp mot en 400 meter. Och här har vi alltså gången mellan dessa två hus. Väldigt lugnt ställe. Inga problem. Väl organiserat. Och fräscht.